Vina Vinas vän. Vina Vina går ut i våren. Bara pyttelite snö är kvar. Det blåser i träden. Han längtar efter en vän. Vina Vina gör spår i snön med fötterna och med pinnen. Vina Vina spår och pinnspår. Oj! Här kommer ett annat spår. Tassar har gått här. Vina Vina ser märken av klor också. Det är vargspår som går här. Vina Vina följer efter vargspåren. Han spårar varg. Oj, oj! Gula fläckar i snön. Vargen har kissat här. Vina Vina spanar. Spåren går in under en gran. Vina Vina ser en svans. En vargsvans som viftar. Vina Vina ser en nos. En vargnos som nosar. Vina Vina kastar pinnen i luften. Ta pinnen då! Då hoppar vargen fram ur granen. Han fångar pinnen i munnen. Och springer bort med den. Vina Vina visslar. Han kan det. Då kommer vargen tillbaka. Är du min vän? Frågar Vina Vina. Woff! Svarar vargen. Vina Vina kastar kottar och stenar i bäcken. Vargen försöker fånga dem med munnen. Kottarna flyter i vattnet. Men inte stenarna. Vina Vina och vargen blir blöta. Vargen får torka sig med Vina Vinas handduk. Och sova i Vina Vinas säng. Han är farlig och stor, med starka klor. Men mot Vina Vina är han varm och god. Nu är du min varg, säger Vina Vina. Voff, svarar vargen.